Can you boost me to silver 2? It's too high. I go for silver 1. Okay, silver 1. Thank you. Ja, Berus nu. Kom igen! Åh, vad fan, 50 minus i... 5 hits! Åh nej, vi förlorade. Nej! Jag drog 48 i 5 hits. Alltså, Glock power, alltså, det jag alltid säger. Alltså, jag tänker så här. Man måste ha kul också. Kör inte bara för en vinst. Ha kul. Vänskap är det största priset. Han tog min och jag får en safari mesh. Nu får jag en sån här. Alltså, nej. Jag blev skammad. Jag blev skammad. Alltså. Va? Nej! Yes! Oh shit. Där sa väl då. Där är han ju. Ni ska sätta min otroligt bra spray. Försökte han gå för en def när det var typ en sekund kvar. Bara lägga fram. Hur bra som helst. Kom nu. Proffs, du har en bra där. Nu kör vi en till halva av ett otroligt roligt spel som kallas Counter-Strike Global. Wow! Jag kan oh my god, mitt hjärta, alltså shit vad det blev. Sista higher tror jag. Eller nej, jag ska inte säga. Nej, det var verkligen inte. Aj, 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 aj! Det känns att det är Sampe som har hållit ihop det gänget och fått oss att tack, vinna. Tack, alltså fan vad glad jag blir. Okej, så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni tyckte den var rolig. Den var väldigt kort, men jag hoppas ni gillar den ändå. Glöm absolut inte att lämna en fet tumme upp om ni vill se mer såna här redigerade videos. Och ja, innan lämna videon vill jag bara snabbt shoutouta min prankkanal som jag har med några polare som heter Mesmeraldo. Och ja, just nu finns ett nytt videoklipp på kanalen som vill upp idag. Där vi skojar liksom med folk på ICA eller driver med folk på ICA. Och sen har vi även lagt upp 5 andra klipp tror jag. Så ja, om det låter intressant, gå jättegärna in på kanalen och prenumerera. Länk finns i beskrivningen, så hörs vi i nästa video. Peace!